dagen här. Alltså jag har tänkt på en grej. Såg och såg. Alltså såg när man såg något med sina ögon. Jag såg en häst där borta. Såg. Men sen finns det ju såg också. Alltså en sån här. Såg jag vet, såg jag vet. Såg. De orden stavas exakt likadant, men betyder helt olika saker. Okej, nu kommer det riktigt sjuka. Det engelska ordet så, så, betyder också såg och såg. What? I saw a horse of the so. This is a so, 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 so. Visst är det helt crazy? Hejdå!